Det är 70-tal. Det är skymningsland. Den sista säsongen. Och jag heter Lennart Jäkel. Elsa knattrade på skrivmaskinen. Men en tangent hakade upp sig och hon svor med inlevelse. Tippexen hade kladdat ihop när hon försökte stryka över ordet elva som blivit ävla. Så råkade hon putta omkull tippexflaskan och allt innehåll rann ut på bordet. Över boken som låg uppslagen som sen föll i golvet när hon försökte rädda den. Hon tog upp den. Hälften av alla sidor var lösa nu. Titeln som stod på skinnbandet med guldbokstäver hade spruckit. Elfvor, deras liv och leverne. Om elfvakungens hov. Hon hade skrivit för länge och för mycket. Paula stack in huvudet och hennes breda ansikte sprack upp i ett flin när hon såg den kladdiga boken. Vad händer? Paula och Elsa hade träffats på grundkursen i etnologi. Det var Paula som hade kommit fram till Elsa med cigaretten i nypan. Hon hade blinkat, slickat sig runt munnen med en fuktig tunga. Och Elsa hade inte kunnat göra annat än skratta. Sen dess var de oskiljaktiga och delade lägenhet. Och nu var Elsa snart klar med sin kandidatuppsats om tron på älvor i det gamla bondesamhället. Du, älvakungen har visst fått vad han förtjänar. Elsa bad henne att inte berätta om den förstörda boken för Johan. Elsas pojkvän tyckte böcker skulle vara fina. Elsa, den där cementblandaren läser ju inte. Paula gillade inte Johan. Johan var betonggjutare, medan Paula var en frigjord akademiker och infödd lundabo. Det märktes på hennes otroligt goda självförtroende. Men kan du inte bara strunta i honom nu? Du, kom igen. Det kommer bli så kul. Riktig bal. Alltså är det någon som verkligen behöver komma ut på en riktig bal så är det ju du. Och jag. Paula hade rätt. Hon hade begravt sig i arkiven med mikrofilmerna med uppteckningar om småfolket. Älvorna. De som bor under jorden. De som skräms bort av fläder, av stål, av rönn. Man skulle akta sig för att äta deras bröd och salt. Då var man fast för alltid hos de som stjäl små barn och suger livslust ur unga flickor. Efter den etnologiska soppan skulle det bli skönt med Blekingska nations traditionella höstbal på Akademiska föreningen. Så kul det kommer bli! Jag fixar drink. Alltså det här kommer bli världens bästa kväll alltså. Paulas hår var långt och hängde alltid tovigt ut med ryggen. Det var mörkbrunt och skimrade i grönt i vissa ljus. Paulas ögon var svarta och munnen bred. Tänderna vita och vassa. Paula var inte direkt vacker. Men man kunde inte låta bli att titta på henne. Själv såg Elsa ut som en sagoprinsessa. Det sa alla. Hon hade namnet som passade till. Hon hade fått ärva sin mormors namn. Elsa passade på en prinsessa. Inte på en tjej från Malmös fattigaste kvarter som skulle bli släktens första akademiker. Så. Elsa fick ett glas. Herregud, vad var det för rävgift? Oh, absint. Den gamla sorten. Den med nervgift i. Så, kom, sätt det här. Nu ska vi göra dig vacker. Elsa brukade inte använda smink. Men nu fick hon pancake i hela ansiktet och eyeliner. Kopparfärgad och glittrande. Elsas blå ögon blänkte i lila. Och så läppglans på munnen. Och sist puder. Paula lockade håret på henne och lät det hänga löst. Så tog hon fram en klänning. Så. Vet du att ikväll duger inte med näbbstövlar, din gamla frågare. Titta. Den var vit
nästan lite brudklänningsliknande, med långa, genomskinliga ärmar. Prinsessan Tustar. Johan skulle inte uppskatta det här. Absint. Alkoholhalten måste vara skyhög. Han gillade inte den lössläppta stämningen på universitetet. Hemma i Malmö hade folk tittat snett på dem när de hängde vid korvkiosken i tonåren. Men nu tyckte han att de skulle bete sig som vuxna. En lyckons på vardagarna, hyllans hörna på lördagarna och snaps till porterstegen. Nej, vad skulle han säga om drinken? Om sminket? Om... Elsa, du är med mig nu. Och ikväll så blir du en av oss. Akademiska föreningen var dunkel och sliten, som om den höll på att vittra sönder. De skred upp för den smutsiga trappan. Elsas vita klänning hade ett släp som hon bar över armen. Paulas var i mossgrön med paljetter. Utanför stora salen stod en professor hon kände igen från universitetets korridorer. Han var en kort, rundnätt man med skägg och polisonger. Men här kallades han inspektor och tog emot alla baldeltagare. Hans ögon sken bakom de märkliga glasögonen. De hade dubbla glas och fick honom att se fyrögd ut. Han tog Elsas hand, höjde den mot munnen och hon kände hans fuktiga läppar mot ovansidan. Hon rös, men log artigt. En sån strålande ungdom! Stora salen var vackert dukad. Bordstukarna var så vita att det flimrade och servetterna såg ut som svanar på tallrikarna. Från balkongerna hängde flaggor med blekingskas emblem och på ett bord stod en glasskål full med punch. Elsa kände sig redan vimmelkantig, men Paula slank fram och kom tillbaka med två muggar. De tömde muggarna. Alla här verkade så självsäkra. Alla utom hon. Tur att hon hade Paula. Men kär är du också. Så sa jag. Jaha, vem är du då? Det stod en kille framför henne. Han hade mörkt brunt hår som lockade sig kring öronen och föll ner mot den vita kragen. Elsa presenterade sig och kände hur spriten slog till som ett klubbslag. Marken gungade. Rummet snurrade. Det enda som inte rörde sig var hans ögon. Och de såg rakt in i hennes. Elsa. Elsa Lill. Elsa min. Elsa Myra. Elsa Lill. Du är min bordsdam. Och jag heter Frej. Följ med. Elsa såg sig om. Runt henne var en massa människor, men hon kände inte igen någon av dem. Vad var Paula? Alla slog sig ner vid borden. Frej drog med henne. Och servitörerna började gå runt med förrätten. Elsa fick en tallrik framför sig. Kanske skulle hon må bättre om hon åt något. Det låg en bit grovt bröd framför henne. Och en liten hög med salt bredvid. Konstigt. Balerna brukade innebära fin mat. Räk, cocktail eller toast med pastej. Nu var det bara bröd. Grovt dessutom. Men Elsa tog en tugga och doppade fingertoppen i saltet. Helt vanligt grovt bröd. Där är du. Så kom Paula och satte sig mitt emot. Lättnaden fyllde Elsa. Hon var full nu och behövde en kompis. Elsa, ät mer. Hela brödbiten ska ner. Ät, Elsa. Alla kring bordet stirrade på Elsa. Ingen sa något. Elsa. Deras ansikten hade ett konstigt uttryck. Ät. Halvöppna munnar. Och glansiga ögon. De såg på henne som om de var hungriga. Tallriken framför henne var tom. Fast Elsa inte märkt att hon ätit med. Nu du. Du har ätit vårt bröd och salt. Elsa skrattade högt. Skål, Fred. Men brödbiten kändes med en som en klump i magen. Det är bra. Paula brukade alltid skoja. Elsa. Fast nu låg hon inte. Frej lutade sig mot Elsa och hon kände hur hennes hud knottrade sig.
Nu såg hon att hans ögon var gröna, som Paulas. Munnen lika bred också. Faktiskt var de väldigt lika. Men Paula hade aldrig sagt något om en bror. Servitörerna väntade på att få bära ut första tallriken och ta in nästa. Elsa tyckte att de sneglade på henne. Vid varje tallrik stod tre glas och besticken var många och glittrade. Elsa fick en solkatt i ögat. Var kom solen från? Ute var det mulet och oktober. Här inne kändes luften frisk och hög som i skogen innan hösten gått allt för långt. Frej gav henne ett glas. Elsa tog emot det. Innehållet var knallgult som singo. Men det var inte läsk. Det var en dryck som smakade som det luktar om våren. Mylla och multnande löv. Det sved och bubblade i strupen. Drick bara. Livets dryck. Alla runt bordet höjde sina glas och Paula skålade mot henne. Sen skälte de i sig som om det var mellanöl i glasen. Hon fick kväljningar och det lilla hon fått i sig fick världen att snurra. Hon blinkade och stod i en dunkel skogsglänta framför ett högt träd med spretande grenar. Runt henne var marken torr och sprucken. Det luktade rök från eldar som brann i en ring. Bakom eldarna var det ogenomträngligt mörker. Men hon såg ögon lysa i dunklet. Röken sved i lungorna. Hon hostade och blinkade. Och var tillbaka i balsalen igen. Frej satt bredvid henne med ögonen spänt fästa vid hennes. Inspektorn som satt vid kortändan av Elsas bord ställde sig upp och klingade i glaset. Alla blickar vändes mot honom. Hon såg hans mun röra sig. Folk kastade bak huvudena och skrattade. Men hon hörde inte vad han sa. Det lät som om hon hade fetvatt i öronen. Det enda som hördes var ett dovt dunkande. Det kom från hennes eget hjärta. Frej hade sin hand på hennes arm. Hon ville ta bort den men kunde inte röra sig. Paulas gröna ögon tyckte hon om. Inte de här. Du är mer speciell än jag kunde ana. Du är den vackraste i hela rummet. Elsa rös. Frejs tänder var vita och vassa. Tungan som gled längs underläppen var spetsig. Inspektorn talade fortfarande. Paula som satt mitt emot log sitt vanliga breda leende. Elsa vände sig till flickan bredvid och la handen på hennes arm. Hon skulle precis presentera sig när flickan vände på huvudet. Hennes ögon var svarta. Hon hade inga pupiller. Alla ord försvann från Elsa. Runt bordet tittade de andra gästerna förväntansfullt på henne. Flera slickade sig om munnen. En av dem hade en tunga som en orm. Kluven. Lilla prinsessan Tuvstar. Va? Varför trodde du egentligen att jag ville bli din vän? Vi behöver dig. Du är ingenting annars. Men nu när du ser ut som du gör så... Plötsligt tog Paula med naglarna och drog längs käklinjen. En hudflik följde med. Ansiktet följde med. Under fanns grönt skinn och kolsvarta ögon. Det såg fortfarande ut som Paula. Samma mun, samma hår, samma kropp och klänning. Men det var inte Paula. Det var en varelse. Elsa Lil. Elsa skrek. Det klirrade i glaset när skriket färdades över bordet och slog mot fönsterrutorna. Alla runt bordet vände sig mot Elsa och skrattade. Röda munnar, långa tungor och rakbladsvassa tänder.
Alla stod upp nu, utom Elsa och Frej bredvid henne. Hon vågade inte se på honom. Paula gapskrattade och det rök ur hennes näsborrar. Inspektorn klingade i glaset. Plötsligt slet han av sig slipsen, sen skjortan, sen byxorna. Helt naken kravlade han längs bordet mot Elsa som satt långt mot mitten. Som ett svin i en ollonskog. Och glas och porslin krossades under hans knän och händer. På näsan satt glasögonen. När han kom närmare såg Elsa att det inte var glasögonen. Han hade fyra ögon. Och ett glas till varje. Elsa fattade tag om bordet. Försökte resa sig upp. Men hennes armar var kraftlösa. Inspektorn var framme vid Frej nu. Som slickade honom över ansiktet med en tunga som var evighetslång. Och alldeles röd. Som hallon. Inspektorn gned ansiktet mot Frejs tunga. Som en katt gnider sig mot en vänlig hand. Sen var han ända framme vid Elsa. Hon såg borsten som växte överallt på hans omöjligt skära hud. Och ögonen som var tomma på uttryck. Vårt blod. Vårt årliga blod. Vårt offer. Nu kom servitörerna in. Alla med groteskt förvridna huvuden. Några med horn. Och de flesta hade grön eller brun hud. Som gamla trä. På faten låg mat i överflöd. Pastejer, pajer, höga torn av blek mjölkvit aladåb. Syltfat som droppade och lämnade spår överallt i salen. Inspektorn slog med händerna mot varandra. Det klapprade hårt. Som träskor mot hårt golv. För han hade inga händer. Han hade klövar. Mat! Någon drämde ner ett fat framför Elsa. Och det skvätte åt alla håll. Hon stirrade framför sig. Hon kunde inte tro sina ögon. Det var ett litet, hopkurat, spädbarn som låg där. Som garnering hade någon stuckit in en kvist persilja i örat. Paula tog tag i ena armen och ryckte till. Det lät som när man sliter vingen av en grillad kyckling. Elsa såg gult fett där axelleden tittade fram. En vitskimrande pärla. Så stack Paula in armen i munnen och började tugga. Mat! Och sen... Frej drog med sig Elsa till dansgolvet. Hennes ben vek sig hela tiden, men han var starkare än han såg ut och han drog henne med sig. Hennes huvud slängde på hennes axlar. Hon ville bara vakna ur detta fasansfulla som måste vara en dröm. Vad var de för varelse? Frej verkade ha hört hennes tankar. Du har läst om oss i arkiven. I arkiven? Menade han småfolket? Älvorna? De som sög livslust ur unga flickor? Du har läst så många historier om oss, men ändå trodde du aldrig. Så därför åt du vårt bröd och salt. Han tog hårt om henne, drog henne mot sig och hans kropp var som ett gammalt träd. Ett krokigt och böjt träd. Och den där lukten från eldarna kändes på nytt. Nu dansade alla. En vild och vansinnig dans. Så var hon i gläntan igen. Framför henne trädet med knotiga grenar. Bakom henne eldarna. Och så alla människor.
alla som samlats. En del bar rester av balkläderna på sig. Andra var helt nakna. Några var lurviga som djur. Andra hade inte ett hårstrå på kroppen. Hon såg ner på sin kropp. Hennes fötter var hopbundna. Repet var kraftigt och tjockt. Frej hivade upp henne över axeln och bar henne mot trädet. Inspektorn hoppade på alla fyra bredvid dem, ivrigt stånkande. Vilken fest! Vilket höstblod! Elsa öppnade munnen för att skrika, men det gick inte. När de kom närmare trädet såg Elsa att det fanns en kropp där. Den hängde upp och ner. Fötterna var surrade och ansiktet var blekt med ögonen öppna. Halsen gapade öppen som en mun. Någon hade snittat honom och blodet droppade fortfarande fast han var död. Och nu var det inte svårt att locka. Det räckte att säga att du behövde hans hjälp. En riktig hjälp, faktiskt. För att vara en kulle med hjärna av betong. Det var Johan. Frej ryckte tag om repet som satt knutet om Elsas fötter. Hon tappade balansen och föll framåt. Landade på alla fyra. Framför henne var Johans ansikte. Med de döda, öppna ögonen som ingenting längre såg. Elsa skrek. Frej och inspektorn hjälptes åt att hålla upp henne i trädet. Elsa kände luften omkring sig. Nu hängde hon upp och ner, bredvid Johan. Nedanför stod Paula. Hennes skinn glänste grönt. Ögonen var svarta som kol. Och hon log hungrigt. Hon var en elva. En av småfolket. Och de var inte rädda. Vare sig för rön, fläder eller stål. Eld skrämde de inte heller. Man ska inte tro på allt som står i sagorna. Det borde du och alla fatta. Frejs mun var öppen och läpparna fuktiga. Han kysste henne och de som såg på klappade händerna. Ja, de tjöt av glädje. Frej tog fram kniven. Det sista Elsa såg var Paulas ansikte. Alldeles nära. Tack för det här. Vi kommer att hedra dig. Paulas hand smekte Elsas hår. Vara osynliga till nästa höstdag. Paula lutade sig fram och det sista Elsa kände var hennes läppar mot sin mun. De brände som eld. Du har hört Skymningsland, Blotet av Elisabeth Östnäs. Och jag heter Lennart Jäkel. I rollerna Fredrik Gunnarsson, Sandra Stojilkovic och Pascal Perico Gimre. Regi Lars Vega. Vignett och stämningsmusik Christer Linder. Dramaturg Magnus Lindman. Ljuddesign Kalle Andersson. Produktion Magnus Berg.